Har du någonsin sett en sån tamduva någon gång? Inte jag i alla fall. Sen så har jag också konstaterat att den är en kannibal. Den heter kyckling och den är en duva. Pins. Here, come here. Yeah, good boy. Yeah, good boy. No, no, don't be scared of me. What the hell are you doing? Buse, den buse. Kom här. Det kostar, du ska komma, du ska lita på mig. Kom hit. Kom hit. Kom hit. Kom hit. Kom här. Ja, just det. Ja. Nej, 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 var inte rädd. Turn the rocky road. All the ways to Dublin and 1, 2, 3 for fight. Jag drack en alkoholfri Guinness igår. Den var faktiskt jävligt god. Kan rekommenderas. 0%. Men på baksidan så står det 0,5%. Så det är konstigt. Men den var god i alla fall.